som på att ladda sändningen idag på geodiopchannel 1 och bostadar en filikande var. Men det är man utav att hon som på dag. Pävete jag har på att galgonet samma gal saha paskandu kadavetiv och hejtvin. Maha nuvara mahi angadiga pradhanumar kehva att ha att vang kumarga tavakalika vassadamati berva. E anu emma marga gaman kunna rejätter under vikalpa marga pavitakarana lesai polisiedanum denne. E anu maha nuvara sitta mahi angadiga dessara davanivana ratavahana maha nuvara nagarin. Tänne kumbra orlosu handida pivisa dakunu dessarethi randinikala madula marga hevat rajjamavad. Osse pemina visi ekkan handien vamata heri badula mahi angadiga marga osse mahi angadiga nagarete pemina hekivenava. Även med mahiangani dessa sitta mahanura dessa davan ivan ratavahana badulla mahiangani marke och sepemina visekun hantin dakunut heri randinigal badulla marke hevat rajamavato sepemina tenni kumrorlo sukanu handin vamata heri mahanura nagreti pemini hekibavai polisi sadahankale. I ratri galsa paskandu kadaviti mahetuin mahanura mahiangani pradahan marke hevat dahatvangu marke hasalaka polisusmeda hataravan vangu pradeshin avahiraviti benava. Med mig nu som på att ladda sig in denna kan ni möta upp på YouTube-kanalen och subscribe kare bell-ikonen och kreatorn kakaranna.